Oh!
lite tur. Ja. Var det en snygg passning? Ja, det var faktiskt det. Kommit in med sol och så. Vi borde fått in många fler. Ja. Skjut, Linnea! Skjut! Bra! Snyggt!
kanske studsar på en fot innan. Måste hitta ett bra läge. Har de rensat det kanske? Ja, okej. Perfekt. Tror jag inte. Jag har inte sett matchen. Nej, jag har inte heller sett. Det är kul att läsa i alla fall. Snyggt spel. Leder inte med två mål. Nej. Också. Det var gött att ha ett extra. Åh, grym bana! Kämpar vi!
snackar och planerar. Sådana gjorde den första matchen också. Rullar runt liksom. Ja.
Nu har hon backat bort. Motståndarna har backat bort. De står helt på linjen. Alla motståndarna står på linjen. Känns det bättre? Ja, inte riktigt. Nej. Nej, ibland har det blivit snabbare. Slag på örat. Sista anfallet. Oj, var det många steg? Ja, precis. Tänkte också på det. Kändes som världen stod still. Bra. Sköna.